Marie, och har efter vart utvecklats att bli en säker häst i vagn. Tänk oss att följa lite mer rutiner, men det är väldigt bra ut. Ja. Det är roligt och behövligt. I lång tid så var hon ju väldigt rädd bara kärn kom över på andra sidan. Ja. Jag har tagit lite tid för den här hoppet trygg och var så väldigt rädd. Men nu blir det sig nästan inte någon ting när vi blir kärre kos hästen. Kommer i luftigången så är den första hästen som kommer till mig ihop. Uansett, ja. Jag är inte snill. Ja.